Watch your ass. Vänta, hur... Du sprang innan vi spanade, what the fuck? Finish. Move out. Nej, jag sprang inte innan vi spanade. Jo. Jag är polisen, jag får bryta mitt lag. Men vad fan? America, fuck yeah. Det är bra. Det luktar lite kammerkulling här. Snyggt. Smoke out! Jag ska bomba. Nice, jag fick dem att smoke. Där också. Och där tydligen. Don't worry, I got you. Down. Nej, inte där. Kom igen nu. Hjälp mig. Ta han. Va? Jag var ju under. Jag fick några kills här. I'll patch you up. Someone can... Look, you got my back. Alltså, inte när kom igen nu. Bakom bilen också. Hunter, look alive! Åh, oh, jag fick headshot på honom. Jag med. Jag gjorde igenom det. Snyggt. Det där är grym teamwork, alltså. Ja. Oh. Jag ska definitivt spara detta. Och göra en video. Hold up! Finish, move out! America, fuck you. Det kommer en här, full fart. Ah, du knuffar mig. Straggler! Ta han, jag är... Vänta, det finns en till här. Target down. Oh, bomb. Oh, jag fick honom ändå. Jag bryr mig inte. Nice. One less hunter to worry about. Vänta, låt mig ha honom. One less straggler to worry about. Just, alltså, jag, det är bara reflexer. Jag bara... Jag skyller inte på dig för det. Det är okay. Watch my back. I need some meds. Watch my six. Jag ska försöka komma ihåg, men det är inte lätt. Jag har liksom reflexer bara. Plus jag behöver bara 6 stycken, så det går snabbt. Nu har vi fått 3 hittills på första dagen. Nej, jag använde ju inte special. Jag bara sköt dem, du vet. För att det var folk där. Så att de inte skulle reviva varandra. Och just det, de är nog här. Ja, jag såg molotov. Backa, backa. Someone cover me while I take care of this. Bomb, akta. Han går vänster. Finish, move out. Ja, men. Jag går åt höger. Jag fick den. Jag fick den här med molotov. Bakom oss, det ska vara bra. Ta. Jag har vaktat den här som inte ser ut. Stackare, ta. Sorry, en bakom mig. Kommer du sen. Hjälp. Hjälp. Jag kommer. Jag har dig. Appreciate it. Hallå, bomba. Game down. Don't worry, I got you. Patch you up. Lucky you got my back. Yes. One less to worry about. Molotov. Nej, jag borde reloada. Nej, vad gör han? Vad gör han? Vad gör han? Spring din jävel. Men det där var grym teamwork. Ja. Det är det längsta jag har levt. Du vet, så här, jag dör ju hela tiden.
Där är jag inte dött. Inte. Nej, internet förstör inte allt nu. Officer down, officer down. No, officer Tim is down. Rusha inte henne till mig. Jag behöver en bomb. Oh shit. Ja, oh, där fick jag en bomb. Va? Jag kommer. Såg du det där? Patch you up. Ja, var... det tog inte innan. Jag var ju bakom hela skitet där. Du laggar ju. Men nej, aj, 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 aj. Skit på dem! Hold on, I'll patch you up. Alltså... Hurry up! Now you won. Ja, jag ska lyfta mig själv. Fuck you! Nej! Så var det en där. Spring, Tim. Det är typ två stycken bakom. Nej! Nej! Det var så jävla nära också. Jag ska hjälpa honom. Nej, internet! Kom igen! Jag behöver execution! Så tar han min execution! Mitt internet funkar nu! Take point! Gotta patch myself up! No one comes back from that. Det är nog jag eller han som laggar. Så det är nog jag. Hjälp då. Hold on, I'll patch you up. I owe you one. Someone cover me while I take care of this. Only a few left. Cut them down. Yep. Fire! Down one! I kick it off. Bra, nu är jag nog med parts. Eller jag menar... supply. Där är det. Ah, det är till här. Ah! Jag blir killbad i slutet. Där är han.